Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Tegera Arena bjuder oss en härlig hockeyduell. Leksand mot Västervik. Omar Holm släpper pucken och vi är igång. Tar det på täckande spelare. Gunnarsson istället. Ut till Karlsson. Gunnarsson. Och så lägger han in på kassen och den går i mål. Jag tror inte det är något touch på vägen här. 1-0 för Leksand. Daniel Gunnarsson. Målet. Ja, Västerviks tur att ha lite offensivt tryck här. Kellen Jones, det är en smart passning där. Söker Öhman i sin tur här uppe i backposition. Brage får problem med den där pucken som studsar i nät. Via Wahlgren som debuterar ikväll. Och vad passar då inte bättre än att göra första målet i Västerviks röjan redan då. Vi kvitterar till 1-1. Att hitta upp i backposition där det inte fanns någon Leksandsspelare. Vi ska in i slutminut här så sagt i liga i den här perioden när det här läget kommer för Rundqvist som gör 2-1. Jag pratar om slutminut här, men vi hinner inte dit för en Rundqvist innan det gör 2-1 för Leksand. Vagge Olsen stannar upp och här kommer ett friläge för Jens Holmström. Han är helt fri med Axel Brage. Holmström för 2-2 och han gör mål i spelformen boxplay. Jens Holmström, det är kvitterat till 2-2. Ja, men vilket slarv i mittzonen här från Leksand när man spelar powerplay. Och Jens Holmström står ju för ett mycket fint avslut här när han kommer helt fri med Axel Brage. Här kan man vinna tekningen i offensivt läge. Det är Gunnarsson som lyfter in mot vår kruse. Ser inte pucken och den är i mål! Ja, det kommer ett 3-2-mål här för Leksand sent i matchen. Det är Martin Karlsson som stöter in den. Ja, ska vi kalla det här matchavgörande målet? Vi ställer fortfarande ett frågetecken till det. Det är 20 sekunder kvar. Men Martin Karlsson störtar mot kassen. Kruse ser inte pucken. Ska Västervik då, man lär plocka Kruse direkt här. När pucken kommer in i offensiv zon. Det är 6-5 spel för Västervik som går för en kvittering. Här kommer Varbergs skott skulle jag säga. Det blir ett jätteläge för en kvittering. Och pucken är väl inte i mål. Ja, gestikulerar här Rondahl framför kassen att det skulle vara mål. 2 sekunder kvar. Här kommer nästa skott. Ja, det blir svettigt för Leksand här i slutet. Rondahl gestikulerar som att det var 3-3. Men pucken aldrig över mållinjen. Axel Brage och övriga Leksandspelare kan konstatera att det blir 3 poäng efter ett sent avgörande från Martin Karlsson. Som står sig hela vägen ut där Leksand tar samtliga 3 poäng i Tegera Arena.